Samma sak här, vill kolla att hon fysiskt accepterar att slappna av. Har jag henne böjd åt det här hållet så är det också mycket lättare för mig att kontrollera henne. Nu står hon stilla, där är avspänd. Stannar jag av. Kommer, oh, mycket som händer här. Kommer några djur gående där? Bra, då blir jag väldigt stilla och så glider jag ner. Hon tog kontakt med mig och kändes väldigt avspänd i kroppen i det läget. Du simmar ur bild, Göran. Nej, detta är ett sto. Bara vill minnas att jag såg det på roliga klipp på tv någon gång. Tur att du inte är så stor. Försöker beröra henne. Vänjer dem ofta vid att lite framför sadeljorden, även om jag inte nu har någon sadel på. Så när jag berör dem där så ska de... Så. Ofta kan det ju hända att man touchar dem lite i rumpan. Oh. Bra. Nu vill vi att de ska släppa ner huvudet lite grann här. Då är risken att huset trillar av. Bra. Där tar hon igen kontakt med mig. Oh. Och du kan få se mig på denna sidan också. Good. Och så kommer vi av. Och eftersom de fungerar lite olika på de olika sidorna ibland. Ofta så blir det olika upplevelser. Så även om det är svårare att sitta upp från den här sidan så får man prova. Sparka lite i rumpan. Bra. Bra. Hon tar kontakt även på det hållet. Och när hon slappnar av nu, släpper ner huvudet, så ramlar jag av nästan. Men på det här sättet så försöker jag alltid att bygga upp ett förtroende som ska minimera problemen när man väl... Okej. Okay. One more kick in the ass. So, good. And now we're on. Really good. Very nice. Bra. Och när hästen står stilla och avspänt så här. Här kommer också utandningen. Nu syns det kanske inte på film. Men där börjar hon tugga lite grann. Och det är ofta ett tecken på avspändhet och för all del en viss form av underkastelse.